Hej Ellen. Hej hej. Välkommen för Skansats lyttare i Norge. Tack. Fortell lite om din låt i deltävling 1, Svenska Melodifestivalen. Ja, det är en ballad. Skör, melankolisk, men ändå kraftfull. Går nästan som i ett crescendo kan man säga, den växer. Och lite unik i det här sammanhanget, eller i den här deltävlingen. Det är nog den enda låten här som är så pass avskalad. Mm. Det är lite, det är lite gitarr. Mm, ja, precis. Den det är inte ganska... så mycket. Det är gitarr, inga trummor, ingenting så, utan den ger utrymme till känsla och att rösten får komma fram. Det är ganska många i Norge som ser den svenska melodifestivalen på TV. Mm. Tror du norska tittare kommer lika ditt bidrag? Ja, eller alltså jag tror inte att den har någon nationalitet, låten, utan jag tror att den kan tilltala väldigt många olika. Absolut. Är det det som kommer att vara din styrka om du vinner Melodifestivalen och kommer till Köpenhamn? Oj, så långt i framtiden. Men ja, jo, kanske det. Jag är ju ung och debutant och sådär. Och det är ju alltid osäkert på ett sätt. Men det kan ju också vara en fördel, för det finns inga förväntningar på en. Och då har man kanske mer tid att verkligen lägga krutet på det. Ja, för att bara visa vem man är. Liksom. Tack ska du ha. Lycka till. Tack själv. Tack.